Hallå! Idag så är vi i El Tecuan som ligger en liten bit där från vi bor. Och här är det så att det är en orkan som har dragit fram för 10 år sedan ungefär. Så att alla fina hus, det har varit jättefina hus här. Men nu är alla helt förstörda av de här vindarna. Och bakom mig här så går det en massa kossor och betar. De ser väldigt välvårdade ut. De är inte alls smala utan väldigt, väldigt fina. Otroligt landskap. Det är lite väldigt annorlunda än där vi är vid hotellet. Det är mycket mer kargt liksom, och lite lägre buskar och ja, kossorna går och betar. Lite mer betesmark. Havet här är fantastiskt. Klippformationer. Påminner lite grann om Båstad där jag var i sommar faktiskt. Så nu tror jag kanske ska vi gå ner och bada eller vad säger du? Ja, det gör vi. Helvilt.